أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. في بريا إن شاء الله تعالى مع تك الله سبحانه وتعالى. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء فلك الحمد، وأنت الآخر فليس بعدك شيء فلك الحمد، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء فلك الحمد، وأنت الباطن فليس دونك شيء فلك الحمد. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. Vi tackar Allah subhanahu wa ta'ala att vi är, alhamdulillah, muslimer. Det är först och främst. Det är en gåva från Allah subhanahu wa ta'ala som kan inte mätas med någon annan gåva. Yani ni'ma till islam la tuqasiha i ni'ma. Mahma an'am Allah subhanahu wa ta'ala على عبد من عبادي بأي شيء مادي لا يساوي نعمة الإسلام. الإسلام هو الخير كله. إسلام the hela of nitta إن شاء الله تعالى. فالأخوات إذا الأخت موجودة معهم دنا سيستن سوم إن شاء الله ما الله بلانا هن هون سوم ار انترسيد اوف اسلام هون هار هون vill säga att hon speciellt ser fram för hennes syskon i islam. Om hon finns så kan de ta på henne den här mikrofonen så att vi kan prata med henne lite grann. Inshallah ta'ala. Okej, jag vill att sisten ska prata för att det här är, det är också da'wa, subhanallah. Det hon kommer göra nu, det kommer påverka många muslimer och många som inte har hittat islam än. Det är därför vi gör det här. Att folk ska se att subhanallah hyr en person, Allah subhanahu ta'ala vägleder honom. Och även det här kan bli en stor stöd för en person som tvekar, en som vill ta steget. Man kanske inte vågar än. Så när hon eller han ser att det finns en person som har tagit steget, så får de mer mod att göra det. Det är det som är meningen med att vi vill att sisten ska prata med Allah subhanahu wa ta'ala, belöna henne. Så vi säger inshallah välkommen till våran syster. Och om hon sitter där, hoppas att Allah subhanahu wa ta'ala belönar henne. Kan jag bara fråga henne först, hur gammal hon är, var kom hon ifrån, vilken bakgrund? Jag är 25. Okej. Kommer från Chile. Chile, mashallah. Kan du berätta för oss bara, hur har du hittat islam? Alltså vad är det som har dragit dig till islam, det här stora gåvan som Allah subhanahu wa ta'ala har givit människorna? Vad är det som har liksom kallat dig till islam? Har du läst en bok? Har du lyssnat på en föreläsning? Har du haft en vän som pratat med dig? Vad var din väg till islam? Jag har både läst böcker, föreläsningar och haft många goda vänner som har lett mig till den vackra vägen. Mashallah. Okej, syster. Inshallah ta'ala, jag ska säga några ord du kanske har sagt om tidigare. Dessa ord betyder: jag bevittnar att det finns ingen gudom eller gud som är värd att dyrkas förutom Allah subhanahu wa ta'ala, förutom Gud. Och Muhammad sallallahu alaihi wa sallam är Allah subhanahu wa ta'ala sista sändebud. Eftersom, jag vet inte om någon har talat om det för dig innan eller inte, islam, vi säger att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, han är den sista sändebudet av alla profeter. Innan honom var Jesus, och det fanns Moses, och det fanns Abraham, och det fanns Jakob, och det fanns Idris, och det fanns Noah, det fanns Elias. Det fanns många profeter som Gud har sänt dem till deras folk. Och profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam är den sista av dessa sändebud. Anledningen till att du sitter där borta och vi sitter här, det är inte att i islam du får inte visa dig till exempel alls för män eller sånt sätt. Men eftersom vi spelar in och det är videospelat, så vi har tänkt att bättre din röst hörs och da'wan sprids via den. Än att, mashallah, vi har i Halmstads moské över 100 000 som lyssnar på dessa föreläsningar. Så vi vill inte att din skönhet, liksom din bild ska spridas på det sättet. Utan vi vill att da'wan ska spridas via vad du säger. Sen det är helt okej i islam att till exempel du kan fråga en person, imamen eller någon annan, om det du behöver. Men idag vi har gjort så här, valt så här på grund av att
Vi vill inte att bilden ska spridas så som vi vill att dina ord som betyder väldigt mycket ska spridas, inshallah ta'ala. Så säg efter mig, inshallah. Ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi wa rasuluh. بارك الله فيك والله سبحانه وتعالى الله اكبر الله اكبر تكبير الله اكبر تكبير الله اكبر ده هر تكبير بتيدر جود استشت ساعات ان شاء الله دي فيش توركس وبرد انا سير ما الله سبحانه وتعالى اكسبتيرا اي فروم داي اوك دي سكافيتا ات ان شاء الله تعالى دي ار فوران سيستر اي ريليونن ودي هار ما شاء الله سيسكون ايتوفر en miljard, mer än en miljard muslimer som är inshallah dina syskon. Må Allah subhanahu wa ta'ala belöna dig så som du har sagt detta ord. Må Allah göra dig, skydda dig ifrån graven och ifrån elden. Och gör verkligen att det här ord yani, ska vara för dig en lycka i dunya och i akhira. Och jag vill bara råda dig om att Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen: أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتن الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين. الله سبحانه وتعالى har sagt true folk att de ska säga att de är troende utan att testas, och Allah subhanahu wa ta'ala har prövat dem innan dem. Så Allah subhanahu wa ta'ala, min syster, har gett oss hela det här livet som ett test. الحياة هذه كلها يعني هي اختبار. هيلا ليفت ار تيست ودن سوم كلارا اوف تيستست اوف اس دي دن بيشون سوم ليفر ويا دي سوم ريت فاديت تي فنتن بو ريزلتات اي باراديست. سو ان شاء الله تعالى فا ستارك فل انت نوت انات ان دي سوم جود سير وبروفيتن صلى الله عليه وسلم وديسكافيتا ات اسلام ار ان فيلت انكل logisk, lätt religion som du kan verkligen praktisera allt du vill av den, så länge du inshallah ta'ala tar rätt steg, tar inte saker förhastat, börja med det obligatoriska, gör dina fem böner liksom när det kommer ramadan, fasta ramadan, och sen gör det som är obligatoriskt i religionen, och sen kan du öka på dina handlingar sakta men säkert tills du inshallah kan göra hur mycket som helst. Men gå inte för snabbt fram att du, till exempel, folk säger till dig, det är bra att fasta, så du fastar mycket, det är bra att läsa Koran, du läser mycket och så kanske personen kollapsar. Det är bättre att du tar saker och ting inshallah, steg för steg, och du har med dig dina systrar här i masjid, de är till hjälp, och jag som imam till hjälp, dina bröder här med mig till hjälp, alla vi är till hjälp till dig. Om du har någon fråga, du kan alltid ringa och fråga vad du vill inshallah ta'ala. Och må Allah subhanahu wa ta'ala belöna dig och stabilisera dig och ge dig paradiset.